Sälen! I våra hjärtan. Yeah, Hundfjället är rätta stället. Yes. Kom igen, kom igen, kom igen då. Dalarna! Vi drar till fjällen. Var du åker till fjällen finns det massor av ställen, men för oss är Sälen det enda som gäller. Det lever man som kungar med fru, barn och ungar. Aldrig något dö, bara snö, snö, snö. Kan du inte åka skidor är det ingen som lider. Det finns massor att göra, det är partytider. Stöten och Kläppen och Lindvallen. Vi gör det i backen, vi gör det i hallen. Och ni och vi på afterski med Rickard Häger och 18 Jäger. Sitt i baren och ramla av stolen, medan alla barnen latchar i poolen. Skit i Åre, lägg ner Stavanger. Sälen har mycket bättre restauranger. Sälen. Vi har tröttnat på regnet och leriga skor. Vi reser dit upp där alla goingar bor. Vi åker till Sälen. Vi åker till Sälen. Det finns bakar och pister och fina hotell som har backar med öl och personal som är snäll. Välkommen till Sälen. Välkommen till Sälen. Faktiskt Sälen, att det var i Sälen som Coolio, eller vad heter han, den här Markoolio spelade in den här fjälllåten. Alltså vi drar till fjällen. Aj, det kan det vara det eller? Jag låter som jag har polio, men jag låter en bättre än Markoolio. Ja det är nog. Vi ska prova gips också. Gipsvaggan ska vi prova ut. De har en stuga där nere där man kan få snabbgips om man har tur. Okay. De har en sån mix de blandar ihop med någon sorts köksvisp. Jaha. Drar de på direkt. Och stagar upp och stagar ner. Stagar upp hela skiten. Specialiserade då på benbrott. Gasbindare. Armbrott, axlar. Nyckelben och andra. Jaha. Så är det där. Och dit ska vi. Hur ska det gå då? Vi kommer att bli förkylda när vi kommer upp i fjällen. Det finns mediciner för det. Gör det? Vi får åka i god tid så vi hinner akklimatisera som det brukar heta. Ja, det är högt upp så det är tunn luft. Det är tunn luft och vi kommer från redarmiljö på västkusten. Jävla kulturchock alltså. Kommer gå och chippa som fiskar på land. Får man ta med sig sitt lilla favoritmahogny spelbord? Ja då. Okej. Kan du få slut på den här låten? Ja, jag vet inte. Ska vi freebeefa lite? Vi kan lägga av nu. Så bara. Oj, förlåt. Ska vi köra lite dance music istället?